अब लेट इन द 63 और 62 लेस ग्राफिस ए कोहोनेंस आर वे एक्स अपितल 3 एक्स अपितल 3 अदर अर में अलर सत्र अर में 3 एक्स अपितल 2 सत्र अर में 6 एक्स अदर में 8 सो हाउ पस अति फॉर एम प्रो आई देवा इन तेसबरो तितर विपो standard kan fa vi får se om vi får lite bättre wow vi fick lite bättre så skulle säga det och det är lika med 0 så f av fm behöver vi men den här gången är det f1 det root behöver vi så vi har det första negativ 2 och den andra 1 och den tredje 4 så negativ 2 1 och 4 det är 62 13 62 jag måste titta. Jo, okej. Den nästa. Exit. Nej. Exit. Bara. Då har vi den här då. Jag kan sätta in den i parentes. Nej, behöver inte. Fx dividerat med. Där kan jag sätta in i parentes. X upphöjt till 2. Och därmed 1. Och den andra. Det ska vara x upphöjt till 2. Vi får se, vad får vi? Den ser ut sådär. Och var träffas de då? Kan vi titta. Gesol. Vi får intersection. Den första är x är lika med 0. Och den andra är x är lika med 1,52 ungefär. Mm. Så var det.